Malin kör moped till skolan. Figuren beskriver mopedfärden. Hur lång tid tog färden? Så vi tittar här. Det är fem minuter, tio minuter och sen har vi två hack till. Då är det tolv minuter. Vilken var den högsta hastigheten som Malin höll? Vi ska titta. Det finns ju två hastigheter som ni ser här. Efter fyra minuter stannade hon och sen 9 minuter fortsatte hon till 12 minuter. Som ni kan se det redan där, den här mellan 9 och 12 som är fortast. Men för jämförelses skull så kan vi titta på hur många kilometer det är. 1,2. 2,468 är 1,4. Så sträckan 1 ser vi, hastigheten 1 ser vi är sträckan 1 genom tiden 1. Så har vi eh, sträckan 1 är ju 1,2. Dvd med tiden är 1, 2, 3, 4 minuter. Så har vi 0,4 genom 60. Alltså vi tittar på man behöver inte egentligen. Vi kan ta minuter. Hur många kilometer per minut. Så är vi fyra då. Så har vi 0,3 kilometer per minut. Och Vi tar v2. Den här nu då. V2 där. S2. Sträckan 2 genom streck A-tiden 2. Och, och vi har från 1,2. Alltså från 1,2 till 2,4,6,8. Så har vi 2,8. Så drar jag med 1,4. Det var inte 1,2. 1,4 dividerar med. Har vi 1,2,3. Det, är 1, 2, 3. det är 3. Så har vi 2,8. Och det blir 1,4 då. 1, 4 genom 3. Så det är ju mer än 3. Så det måste vara 2 som är 40. Ehm, vad är det då? Så har vi 1,44 dividerat med 3. Då har vi 0,47 km per minut och intimiter per minut. Minut. Vill ni göra det på per timme då, så ni måste multiplicera den här med 60. Så är vi 28 km per timme. Och den här är 0,3, det är bara 18 km per timme där. 0,3. Also 0,3 gånger 60 är ju 18. Vad tror du hände under Malins färd till skolan? Jag har <laughs> uh, yeah, ju sagt redan. Åkte där, träffade någon, stannade, uh, Stanade stannade i alla fall några minuter och sen fortsatte till skolan.